Anna Breman, ny centralbankschef i Nya Zeeland. Fortsatt oro för både börs och kryptovalutor. Och Synsam har kapitalmarknadsdag och hoppas på digital succé. Varmt välkomna till Börsfrukost. Det är onsdag den 24 september. Jag har med mig Elinor Beckett. Jag sa fortsatt oro när det gäller börsen. Kanske är det en ny oro, men vi fick inget all time high på Wall Street igår i alla fall. Nej, en ganska blygsam nedgång, om än dock en nedgång. Det var Jeremy Powell som var ute och pratade. Han sa att det kommer bli svårt att sätta räntan framöver, men också att börsen är på höga värderingar. Det är i sig inte någonting nytt, får man väl säga. Men han är i alla fall i gott sällskap. Flera stora tänkare har kommit till samma slutsats, eller hur? Precis, däribland vår kollega Martin Blomgren som har skrivit om Schillers PE som är på oroande nivåer, får man väl säga. Vi pratar om nivåer som vi tidigare inte har sett sedan kring 2021, eller de är passerade annars innan IT-bubblan. Och skillnad från en vanlig PE är det här en genomsnittlig och inflationsjusterad vinst som man har istället för den här framåtblickande vinsten. Så ja, det skulle kunna vara lite av ett orostecken, men det skulle också kunna fortsätta väldigt mycket här framöver på samma sätt. Den här bilden visar Nasdaq-börsen igår. Ingen jättesättning som sagt från höga nivåer. Vi ska bläddra vidare till Ethereum. Det här är en ETF som följer kryptovalutan som ställde ner kraftigt. Bitcoin har också varit ner med besked. Så flera oroliga tecken. En del röster höjs för att Nvidias och OpenAIs affär som vi pratade om igår är lite väl cirkulär. Man köper grejer av varandra. Vi går vidare till Thule som hade en investerad telekonferens igår klockan 16. Där varnas för att vändningen för den svenska konsumenten, eller konsumenten i allmänhet, ännu dröjer. Det är tydligt att det är en tuff marknad, säger vd Mattias Ankarberg. Vi skulle vilja säga att den förbättrades, men vi är inte där ännu. Någon kort tanke om kursreaktioner där? Nej, men det vi såg, det här investerarsamtalet var ju ganska sent på eftermiddagen och efter det rörde sig inte kursen nämnvärt. Men aktien var uppe 2% över dagen, men på veckan fortfarande ner över 4%. I den här grafen ser ni Thules kursutveckling ut lite längre perspektiv. Ni ser också Dometic i lila. Den tog upp Dometic eftersom Thor Industries är en av rapportörerna på Wall Street senare idag. De sysslar med husbilar och är förstås en kund till Dometic. Ändå verkar den här telefonkonferensen verkar ha varit relativt odramatisk, även om det inte var någon riktig vändning än. Vi har sett en del turbulens i dagarna rörande kommunikation och bolagsstyrning. Jag tänker på Intellego som såg sin kurs dyka under en telefonkonferens, och det finns ett par andra färska exempel också, eller hur? Ja, det kanske säger något om att man ska bry sig om det här G i ESG, nämligen governance och hur det styrs. Och just Intellego var väl ett väldigt tydligt exempel på hur ett investerarsamtal kan ta helt fel riktning. Vi har också sett andra typer av liknande frågor på senaste tiden. Och till exempel då Integrum och även det här i Flat Capital när man bestämde sig för att köpa en herrans massa Klarna-aktier. Och apropå det, visst är det så att Sebastian Siemiatkowski hade ett par riktigt coola glasögon på sig hela dagen när Klarna börsnoterades. Det har jag inte noterat, men det är roligt för glasögon ligger i tiden idag. Synsam har kapitalmarknadsdag och bolaget hoppas självt att efterfrågan på digitala glasögon ska bli en regeländrare i den branschen och blåsa nytt digitalt liv i brillbranschen. Några tankar kring bolaget? Nej, men det är att det har gått väldigt bra för Synsam på senaste tiden. Riskkapitalbolaget som satte dem på börsen är nu helt borta. Det har haft mycket insynshandel. Aktien är upp över 30% i år, 36% till och med. Det vi frågar oss nu, det är ju den så viktiga churnen, alltså hur väl man lyckas behålla sina abonnemangskunder. Man kan också undra hur man kan genom till exempel AI göra synundersökningar mer effektiva, och om man kommer göra något åt de finansiella målen som man har i dagsläget och som man är uppe och nosar på också. Apropå riskkapital som säljer, vi kan väl nämna ett par insynsförsäljningar, bland annat i Asker där riskkapitalinriktade sjätte AP-fonden fanns på säljsidan. Även Paxman, alltså skalpkylärbolaget som vill motverka håravfall och gått som ett skott på börsen, såg en stor insynsförsäljning från Glenn Paxman, grundare och
jag tror, pappa till nuvarande vd. Någon reflektion kring någon av de här 2 affärerna, Elinor? Nej, men Sjätte AP-fonden, det är onoterade aktier, så att det är ju inte så konstigt att man avyttrar innehavet där. Det är ju då såklart Asker är ju en nykomling på börsen helt enkelt. Och man sålde inte allt i själva börsnoteringen. När det kommer till Paxman så har fortfarande Paxman själv ett ganska stort innehav, och man kan väl inte säga annat än att det är en fin skara köpare där som köpte aktierna. Så ja. Behöver inte vara så negativt. Vi ska ta en titt på börsöppningen. Klockan har slagit 9 för 40 sekunder sedan. Mestadels rött som ni ser i kvadraterna uppe till höger. Börsen väntades öppna neråt, så verkar det också ha skett. Stockholms index 30, Stockholm OMX30 ner 0,3%. Thule verkar vara ner 1% idag. Asker backar 6%. Vi noterar också Nordrest apropå insynsförsäljningar. Där har vd Thomas Dahlstedt sålt 400 000 aktier till en grupp institutionella investerare. Paxman däremot verkar vi inte se någon nedgång i. Tvärtom, aktien är faktiskt upp lite grann. Någonting annat du håller koll på den här morgonen? Jo, men det gör jag ju. Jag håller koll på konjunkturbarometern som släpptes då precis i detta nu. Och då kan vi se att stämningsläget bland hushållen fortsätter att förbättras. Så då får vi väl ändå säga att det här är ju då data inhämtat efter räntesänkningen som vi fick för vissa oväntat här nu i veckan. Men man ska även poängtera att det är ändå ett svagare stämningsläge än vad det är över tid, då, om man säger, än normalt. Näringslivets konfidensindikator var oförändrad. Men goda nyheter får man säga, att hushållen verkar må bättre, och vi har väl sett liknande tecken på det de senaste månaderna. Ja, vi hoppas att det vänder och hoppas att räntesänkningen får effekt på hushållens sentiment. Den som hoppas på en vändning i Nibe kan notera fransk affärspress som rapporterar att Nibe är en av 3 möjliga köpare av värmepumpstillverkaren Atlantic, eller Atlantic kanske det uttalas, men omsättning som motsvarar 3/4 av Nibes omsättning. En stor affär om den blir verklighet. Gladare utsikter. Vi har fått nya finansiella mål från bland annat Metso och matkassebolaget Cefello nu på morgonen också. Men jag vill också nämna den stora penningpolitiska skrällen. Anna Breman har fått ett nytt jobb. Hon blir riksbankschef fast på Nya Zeeland, eller centralbankschef ska man säga. Någon reflektion över detta, Elinor? Ja, men kul för henne, och kanske tråkigt för oss då som tappar henne till andra sidan jorden. Men för mig lite oväntat, och jag tror också att det här var den första utländska riksbankschefen på jag tror att det var sedan 30-talet då i Nya Zeeland. Och man har ju svårt att tänka sig det motsatta, att en nyzeeländare skulle komma och bli riksbankschef här i Sverige. Men intressant, och det ska bli spännande att se vem det blir som efterträder henne. Och fråga mig inte om jag har några kandidater, för det har jag inte. Nej, men jag har några reflektioner i alla fall. Stefan Ingves kom ifrån Närpes i Finland, så vi har haft utländska centralbankschefer även här i Sverige. Det är en inte ovanlig trend. Israel, Kanada, Storbritannien har varit inne på liknande rotationer. Jag kan inte undgå tanken att Cecilia Skingsley, som kom från Swedbank också innan hon klev in i Riksbanken, gjorde internationell karriär på BIS. Och slutligen så vill jag nämna att Nya Zeeland var den centralbank som uppfann 2%-målet för inflationen. Kanske, det här är mer av en fantasi, så blir Anna Breman och Nya Zeeland den som nu avskaffar målet som allt färre verkar tro på, eftersom vi lever glatt med sänkta räntor trots 3% inflation. Apropå underliga förändringar i tiden så vill jag nämna Lithium Americas. Det rusade 88% efter stängning igår kväll. Det här är ett bolag vi aldrig har hört talas om, men ett amerikanskt litium, som namnet antyder, gruvbolag som har fått statliga stöd och lån. De vill Donald Trump, enligt medieuppgifter från Reuters, omvandla till en statlig ägarandel på 10%. Och så ska vi snacka nischbanker och Nova i Börslunch idag. Det låter väl inte dumt, eller något? Nej, men det blir ju jättekul. Notering på fredag, sista teckningsdag imorgon torsdag. Det blir intressant att höra. Vi är själva mycket upphetsade. Vi har en trio av gäster i form av Rodney Alfvén, banknestor, Niklas Andersson på Montrose och Magnus Tyni från Simplicity. Så vi kommer att belysa bolaget från både kredit- och aktiesidan. 11.45 som vanligt. Häng med oss då.
Tack för nu.